Victor, det är en helt ny ljuddämparserie och den kommer i två storlekar, Victor och Victor L. De är framförallt utvecklad och framtagen för de mindre kalibrarna 222, 6,55 men även med en bra ljuddämpning på 308. Vi har genom hela utvecklingsprocessen fokuserat på två saker. Effekt i relation till vikt och effekt i relation till storlek. Vi har fått fram en dämpare som är liten, otroligt lätt med en väldigt bra ljuddämpningsprestanda. Fördelarna med Victor-serien är många. Med en liten lätt ljuddämpare kan du vara så rörlig som du vill under jakten utan att känna dig begränsad utav ljuddämparens vikt och storlek. Victor-serien bygger på vår teleskopiska design. Det innebär att du har en infästningspunkt i mynningen och en extra stödpunkt i bakre delen som säkerställer ljuddämparen vid till exempel ett hårt slag eller en trång jaktsituation. Ljuddämparen är tillverkad utav aluminium av högsta kvalitet, anodiserade för att få så hård slitstyrka och livslängd som möjligt. Anodiseringsskiktet är näst efter diamant ett av de hårdaste materialen vi har. Det är därför Stalon Victor och Victor L är en av dina bästa kompanjoner under jakten.